Jag har varit och shoppat på Ullared och det här är vad jag köpte. Först ut köpte jag snapsglas, 6 stycken i olika former och färger. 129. Sen köpte jag räckare, 149. Jag köpte en lökhackare, en sån här som man drar, 49 kronor. 7 par strumpor, 34,95. Sen köpte jag 2 blekningar, 39,95 styck. Kan hända att jag blir blond snart. Jag vet inte, har inte helt bestämt mig. Tresemme balsam, 900 ml, 49 kronor. Jag köpte också sån här drinkmixar, 23 kronor styck. Sen köpte jag också mycket mer, men det kan ni se i min YouTube-video. Puss!